det är en bonusvideo eftersom mina kära vänner här bak tyckte det var en jävligt god idé. Det där är packet av resorna i tillfället. Första paret är Vicky och Paul, England. Sen har vi M&M. Stannar vi M&M, Kanada. Och längst bak till det Tomme och Michael, också från England. Och här har vi även Sandra. Ja, jag tänkte att jag skulle ladda upp den här videon också då, så att ni får se vilket packet jag faktiskt gör med. Så att de får visa sina rätta jag. Så säg hi everyone!